tackar. Den här plåtlådan som... Nu är det dags! Har du känt ett sånt mjukt lödde? Vad gjorde du då? Sist så slog jag ihjäl honom! Vårens största skrattfest! Olof, för helvete, du ser väl hur labil hon är! Strykjärnet och döden! Mord är ett sånt laddat ord. Jo, jag förknippar det fruktansvärt ofta med någonting negativt. Olof, det är ju vi som bor här! Hur ska vi göra nu? Nu sa ju jag vårt namn till bilen. Nu kommer de ju tro att det är vi som ska ha taxin! Hur ska vi klara ut det här nu då? Mer information på biletto.se/kust. Olof, lugna ner dig! Tänk på att du inte är en hetlevrad person! Förlåt, jag glömde mig.